God morgon. Idag så är det tisdag och idag ska jag hem till pappa för att göra pepparkakshusen. Eller först ska jag ju såklart till jobbet. Ja, jag har varit vaken en stund. Jag har fixat lite med iPad, jag har spelat lite, jag håller på med min mobil lite. Ja, jag håller på med allt möjligt. Nu så kom de upp och sa att det är morgon, så jag har tagit på mig. Jag tog bara typ den här omjukisbyxan för att... Nej, men det är typ skönast att ha det eftersom att när man ska ut och leka i snön eller bara vara ute. Man ska ha så mycket kläder på sig och så här. Då är det rätt skönt att ha bekväma kläder under. Nu så har jag ätit frukost och jag håller på att packa min väska för att nu ska jag åka hem till pappa. Eller först ska jag till jobbet, men sen till pappa. Men vi ses igen på jobbet. Nu så har jag kommit till jobbet, men typ allting är redan fel. För jag glömde den här tavlan som jag skulle ha till Bella, till den pärlplattan. Och jag behövde ju ha med den idag, så att allting är jobbigt. Nu så tänkte jag försöka redigera. Marika håller på att lösa problemet, så att jag ska åka hem till villan, hämta tavlan och sen åka till pappa. Så hon ringer taxin. Men jag tänkte sätta mig och redigera, för jag behöver ju ändå redigera. Jag har ju rätt många vloggar att... Nej, det får jag göra nu. Tack för att du väntar. Nu så har jag redigerat lite och nu skulle vi gå till affären och handla lite för jag behövde mat. Jag tycker inte jag behöver mat. Jag tycker jag klarar mig bra utan mat. Men det tycker inte alla andra. Nu så har vi gått ut och ska gå till affären. Men kolla vår snögubbe. Alltså, ni ska få se. Typ härifrån. Han är lite sned nu. Oj! Ögonen har blivit insnöade. Men vi kan inte kasta på han. Nu så är vi i affären och ska handla. Jag vill ha riskaka i alla fall. Det är det. Men vad är riskakorna då? Nej. De har bara... Okej, jag väljer de här. Nej, här är de jag tycker om. Mm. De här älskar jag. Mm. Ska du köpa två paket eller? Nu så har vi kommit tillbaka från affären och jag håller på här med YouTube och det är typ klart. Så, men ska jag stänga av datorn nu då? Är du klar då? Ja, för idag. Du kan ju redigera lite eftermiddag. Ja, men jag vill göra färdig teckningen, tänkte jag. Ja, men det kanske är bäst. Det är på skojma. Nu så skulle vi äta och äta en macka med rosta lök som jag brukar. Och titta på Bönebob. Nu så har jag kommit hem för vi satt ju åt och sen så efter det så kom typ det. Men det var ju de här jag skulle tagit med till pappa. Som jag skulle tagit med i morse till jobbet och sen ta med till pappa. Men skönt att det ändå gick att lösa. För
Det blev jobbigt och det känns som att det är det som gör att dagen idag blev väldigt jobbig. Men nu har jag fått dem och nu ska jag snart åka till pappa. Nu så har jag kommit hem till pappa och han gjorde sin pepparkaksby igår. Ni kan få se den. Magnus sitter bara och kollar till mig. Men det där. Så det var deras pepparkaksby. Och det där tåget och det lilla huset ska jag också ha. Och sen så istället för det här stora huset som pappa typ säger Maxi, så ska jag ha en kyrka istället, för jag tycker om den. Och ja, så att medan han är på jobbet, han slutade vid 5, så då ska han komma hem och då sätter han ihop detta åt mig. Då borde det väl bli rakt. Alltså om jag lägger pallplattan här så jag ser. Och sen använder och så har den in mot väggen så. Och trycker ner. Ja. Om jag bara ritar ut här först. Lite ritar nu. Nu är pennorna, alltså ramen, så här. Ser det rakt ut? Ja. Och sen tänker jag att jag tar den mot dörren. Och där. Mm. Och dra den ner. Och jag har även fått paket. Och i detta vet jag exakt vad det är. Det är pärlor. Det är en massa pärlor. För att thank you.
Nu så ska jag i säng. Men i nästa vlogg så kommer ni få se hur alltså pepparkakshuset och pepparkakståget blev. För att då ska vi sätta upp det i tomtebyn. Men ja, det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Ni får jättegärna klicka på tummen upp. Kommentera om det är någonting. Dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hejdå!